Hulda Andersson föddes 1894 i Mellangård i Bölse. Hon kallades Hulda på Sjöbol efter gården där hon bodde med sin maka Oskar och parets sju barn. Det fanns också många anställda på gården. Under krigsåren 1939 45 tog Hulda hand om finska krigsbarn. Förutom hemmet var hon engagerad som ledamot i kommunfullmäktige, skolstyrelsen, fattigvårdsstyrelsen och hemhjälpsnämnden. Hulda var dessutom ordförande i Morups CKF, och Morups hembygdsförening bildades på hennes förslag. Hon bildade folkdanslag och hade förtroendeuppdrag i logen Källan. Hulda arrangerade också sykurser och musikundervisning. Dessutom kämpade hon för kvinnors likaberättigande med mannen och skrev finstämda dikter. Hulda dog 1976 Maken Oscar Andersson som var född 1887 dog året innan hustrun.